Jag heter Robin Lundén och jag är narkosläkare. Och jag heter Björn Ek och jag är akutläkare vid Skånes universitetssjukhus i Lund. Och du ska dra en patient. Jag har med mig några exempel. Vi ska börja med en patient som jag hade på akuten för inte allt för länge sedan. Ambulansen kommer in till akutrummet och lämnar följande rapport. Det är en 70-årig dam med sänkt allmäntillstånd och hon har sedan tidigare en hypertoni behandlad med ramipril och salures. Och den här kvinnan hade alltså senaste veckan blivit tröttare och tröttare. Hon har igår börjat kräka lite och mår inte alls bra. Okej, vad hade hon för vitalparametrar? Saturation 96%, andningsfrekvens 22, puls 110, blodtryck 115 genom 70, RLS 1 och temp 37,7. Okej. Jag fick även veta att blodsockermätaren visade high, high, high. Och vad tänkte du då? Ja, för mig var det ju uppenbart. Det var ju snabb puls, förhöjd andningsfrekvens och ett jättehögt blodsocker. Det här var en diabetes ketoacidos och jag började behandla med vätska och funderade på ge kalium och insulin och alla sådana saker. Precis. Vi fick ju då en blodgas också. Då började du tänka till. Okej, jag har ju uppenbarligen en allmänpåverkad patient framför mig men som inte kräver syrgas. Vi börjar titta på oxygeneringen och då, som jag sa, så har inte patienten någon syrgas och en saturation på 96%. Om man kollar på blodgasen här så är det ju 3,8 kilopascal och en saturation på 70%. Hur kommer det sig? Det låter ju som en jättesjuk patient. Det är alldeles riktigt, men samtidigt så är det här en venös blodgas och vi kan överhuvudtaget inte titta på saturationen eller på syresättningen. Just precis. Istället börjar vi titta på pH 7,37. Det är ju faktiskt normalt pH, om än mot det lägre referensintervallet. Mm. Det betyder ju såklart inte att det inte finns en acidos eller en alkalos i det här. Så vi får gå vidare och titta på om det finns några syrabasrubbningar. Mm. Och vad kollar du på då? Då tittar jag på koldioxiden som är 6,5. Det är ju inte så här jättehögt. Nej, det är inte jättehögt och dessutom är det ju en venös blodgas och då kan det faktiskt vara så att det är lite högre än en arteriell blodgas, dock max 1 kilopascal. Okej, så det är nästan normalt? Nästan normalt om än i det högre referensintervallet. Mm. Nästa steg? Den metabola komponenten kommer sen. Då tittar vi på base XS eller på bikarbonat. 2,6 i base XS. Ja, och referensintervallet där är ju plus minus 3, så det är helt normalt. Det är normalt. Ja, det är normalt. Och bikarbonat, också normalt. Ja, det är också normalt. Det är väl, hon är frisk. Det verkar ju uppenbarligen vara så. Om man kollar på lappen här så ser vi också att high stämmer. Hon har ett glukos på 33. Jättehögt. Hon har även ett kalium på 5,8, vilket är ganska högt. Och nu råkar jag även veta att kreatininet var på 150. Och vad drar du för slutsatser av blodgasen så här långt? Så här långt tycker jag att blodgasen ser ganska normal ut förutom det höga sockret och det höga kaliumet. Okej, när du fick den här blodgasen, hur påverkade det din första tanke om att detta skulle röra sig om en diabetisk ketoacidos? Ja, sannolikheten för att det var en diabetisk ketoacidos sjönk ju givetvis när vi har ett normalt pH, ett normalt base XS. Dock är det inte helt uteslutet att det inte finns en diabetisk ketoacidos i detta. Patienten kan ha en metabolacidos av en diabetisk ketoacidos men har samtidigt kräkt och kanske ådragit sig en metabolalkalos som då döljer det här. Så för att ha denna blodgasen och en ketoacidos så skulle man alltså behöva ha två stycken syrabasprocesser som balanserar varandra. Det är alldeles riktigt. Men vad gjorde du då? Då räknade jag på anion gap. Det vill säga? Natrium minus klorider minus bikarbonat. Och de siffrorna har vi här, så då gör vi det. Natrium 129 minus klorider, som inte har kommit med på den här lappen, men de var 92, minus bikarbonat på 25. Det ger oss ett anion gap på
12. Hur påverkade detta din kliniska misstanke? Ja, det här är ju ett normalt anion gap som i många definitioner ligger på 12 plus minus 2. Och som jag uttryckte mig i de tidigare filmerna, anion gap är till för att hitta klabbet. Nämligen, finns det negativt laddade joner som inte finns med bland det vi vanligtvis mäter? Och i det här fallet skulle vi då misstänka att det skulle finnas en massa negativt laddade ketonkroppar. Men den här uträkningen visar ju att vi inte har det. Och finns det inte en massa negativt laddade joner, hade inte patienten en diabetisk ketoacidos? Nej, det är alldeles riktigt, Robin. Det här slutar ju helt enkelt med att det är en gammal dam med en odiagnostiserad typ 2-diabetes som nu har fått en urinvägsinfektion. Hennes dåliga allmäntillstånd tillsammans med hennes ACE-hämmare har orsakat en akut njursvikt. Krea på 152 på en gammal dam, det var ju ganska högt. Det var ganska högt, ja. Hur handlar du henne? Ja, istället blir ju nu behandlingen vätska och antibiotika och i senare skede insett på metformin. Mm. Blir hon bra? Hon blir bra. Precis. Och vi har visat att genom att använda blodgastolkning och syrabas på en lite mer avancerad nivå kan man alltså komma fram till slutsatser som påverkar ens kliniska handläggning.